Gamla stan. Jag har undrat länge, suttit och funderat för 150 gånger i sängen. Varför rappade deras självförtroende ifrån? Vad är det som gör att vissa tar och andra får? Eller är det bara jag som inte förstår? Har jag missat en lott i livet där jag går? Det är så orättvist att jag står där jag står. Tvivla fett på om allt är okej, eller om jag måste skörda mina frön som jag sår. Hur vet man om en person är en vän? Eller om en vän står i fiendens bås. Har massa önskningar som väntar ska komma, men så fort jag säger det är det som liknar tröttarna går. Alla har så mycket medan jag har så lite. Känslor på folk knyts upp i en påse. Hur du känner ignoreras av samhället. För livet går vidare trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina. För livet går vidare trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina. Ändå ska du ha jobb och ett smile på ansiktet. Hur fick du det där huset? Hur fick du bilen? Tog du lån? Eller var det rena turen? Jag jobbade bara. Är du dum i huvudet eller? Sorry, det är svårt att förstå om man har Aspergers. Jag blir uppslukad av känslor när jag inte vill det. Ibland så känns det som jag inte räcker till. Då sätter man på masker och spelar clown. En falsk version av mig är den du ser idag. Jaha, okej, det var väl bara att spela på. Det är inte som om någon kommer att förstå. Jag lever mitt liv oavsett om jag dör på vägen. Livet är kaos när man inte förstår vägen. För livet går vidare trots att det är svårt ibland. För livet går vidare trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina. För livet går vidare trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina. Så jag sitter kvar i lilla rummet med mina tankar. Hörde prat och osynliga unga på mina axlar. Mina idéer trakasserar mina viktiga tankar. Filosofera funderingar medans killar hasslar. Jävla high school drama, yo, sluta ta kort. Ingen vill höra med drama från den hemska toppboken. Jag säger inte man ska skippa realismen, även om adrenalinet ville resa minnet. Ville återuppliva glädje för fader och mödrar. Försöker skoja på dunga. Så lova kan jag inte löna sig. Men det är VPTV och som alltid sociala nördar. Tråkerna har tagit över. Vissa lyckades lägga av, andra hänger kvar. MTV video och CP kleven när jag bländar av. Var det därför alla lärare måste stängas av? Paradiset har man sjungit om, landet vi tror vunnit gå. Jag undrar vem det här är. En koll till Stockholm sötspågen som finns där. När ADHD aktiverade så här märklig. Sjuka scenarios gjorde mig till en värdlärning. Och jag var lurad, skurad, pulsenbiten blev stuna. En av få knivhuggen marionett, ni sa att de jublar. Gillar att ljuga som internet stängt. Vänta på att göra så mer, mitt riktigt.
skriver med mig, jag skriver min grej. Så nu lever jag vidare, nästa steg jag tar i signum. Får se vad transparensen leder mig i andra millennium. Det som inte dödar mig gör mig bara starkare. Men det som fortsätter döda gör livet bara kallare. Vill jag tro att framtiden världen har det vackrare. Fast nu spelar det ingen roll vart jag än hamnar länd. Yo, livet är svårt ibland. Med reklamen är bullshit snack. Dags att tänka att göra positivt för att komma ikapp. För livet går vidare, trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina. För livet går vidare, trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina. För livet går vidare, trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina. För livet går vidare, trots att det är svårt ibland. Vi alla har en krona som är menad att skina.